En inte helt oviktig sak som har med UX att göra på en webbsida är naturligtvis läsbarheten. Jag tänkte vi skulle ta och eh, prata lite mer om läsbarhet och hur vi går tillväga när vi skriver texter som ska användas på en webbsida. Läsbarhet handlar väldigt mycket mer om att skriva en text på ett sådant sätt att en femteklassare kan läsa det. Att ha en bra läsbarhet gör att eh, inte bara det att texten blir läsbar, vilket naturligtvis är viktigt, men att man skriver texten på ett sådant sätt som gör att texten uppfattas som intressant. Man måste inte nödvändigtvis använda sig av ett eh, dåligt språkbruk när man ska skriva på ett bra sätt. En bra grej att tänka på är att använda en aktiv stil när du skriver. En positiv attityd är också normalt sett väldigt bra att skriva med. Exempelvis Genève är inte en stor stad? Ja, den där meningen är ju varken aktiv eller positiv. Vi tar något annat exempel tycker jag. Istället för att säga att Genev är inte är en stor stad så kan vi helt enkelt säga att Genève är en liten stad. Då har vi en aktiv stil och vi, är en, vi har en positiv attityd med det vi skriver. Sen huruvida Genève är en stor eller liten stad, det lämnar vi därhen helt enkelt. Nytt exempel. Jag gillar inte kylan. Ja, det där är ingen aktiv stil. Vi har heller ingen positiv attityd. Vi kan säga exakt samma sak genom att säga Jag gillar värmen. Vi har en aktiv attityd och den är positiv också. Wordpress kostar inte massa pengar. Ja, det kan vi säga fast vi har fortfarande en negativt laddad mening så vi skriver om den och säger samma sak men med en positiva attityd istället. Wordpress har ett överkomligt pris. Vi brukar på det stora hela säga att man ska prata om hur saker är, inte om hur de inte är. Så prata rakt och skriv vad du tycker om saker inte lura användaren att behöva tänka i dubbla negationer så att säga. Mera tips vad det gäller läsbarheten. White Space är den här vita, den här tomma ytan mellan element som du har på din sida. Det kan vara utrymmet mellan rubriken och löptexten. Det kan vara utrymmet som du har mellan dina menyalternativ. Whitespace är helt enkelt allt utrymme som inte används på sidan. Whitespace är en av de kraftfullaste sakerna man kan använda sig av för att öka läsbarheten på en text. Om du har så mycket radavstånd eller så mycket radavstånd om du använder så mycket mellanrum mellan menyalternativ eller sådär mycket. Alla sådana saker vägs in och gör att ögat helt enkelt gillar det den ser eller inte. Så whitespace är en väldigt viktig sak vad det gäller UX. Whitespace handlar om allt utrymme där vi inte har placerat något element. Och whitespace är väldigt viktigt att tänka på. När det gäller typografi så brukar jag säga att bra typografi är ungefär som att måla om i ett rum. Det är billigt och det är lätt och det gör att det ser bra ut. Att se över typsnitten som man använder på en sida är ett väldigt väldigt bra sätt. Tänk då på att ett typsnitt säger något. Ett typsnitt har ett budskap. Visserligen kan bu bu budskapet stå i bokstäverna också, men själva valet av typsnitt spelar roll. På samma sätt som bilder har budskap så har även typografin du använder dig av även den ett budskap. Typografi är viktigt för en webbplats. Det är viktigt för läsbarheten och det är viktigt för det totala intrycket av en webbsida. Att byta typsnitt på en webbsida är normalt sett en ganska bra idé så såtillvida att du inte har väldigt bra typsnitt på sidan som du redan har. Det finns många tjänster på nätet man kan använda sig av för att få ett bra typsnitt på en sida. Många av typsnitten som finns är gratis. Det finns dessutom en stor hop med typsnitt som faktiskt kostar en liten slant. Skulle det vara så att du hittar precis det typsnittet som du vill ha och typsnittet kostar en liten slant så brukar det vara en bra investering att faktiskt köpa det där. När det gäller typsnitt så ska man inte blanda för många olika typsnitt på en sida. Det finns en magisk regel som säger att tre typsnitt på en webbsida är någon form av absolut maximum. Och eh, när vi har så pass många som tre typsnitt på en webbsida så vill vi använda de här typsnitterna för att gruppera ihop information. <hör> Kanske vill vi ha löptexten i ett typsnitt. Vi vill inte ha löptext i tre olika typsnitt. Kanske vill vi ha rubriker i något typsnitt. Kanske vill vi ha menyalternativ i något typsnitt. Vi tittar på de grupper av information som vi redan har på webbsidan och utifrån grupperna så kan vi då välja att lägga olika typsnitt på olika grupper. Man ska absolut inte skriva blogginlägg med olika typsnitt såvida det är inte är väldigt nödvändigt. Ett mycket välbesökt ställe att hämta fonter ifrån är ju naturligtvis Google Fonts. Google Fonds är en enorm resurs innehållande väldigt mycket olika typsnitt. Ganska snyggt kategoriserat också så att på Google Fonds kan du troligen hitta det typsnittet du vill ha. Om du inte riktigt lyckas så finns det flera andra webbplatser där du kan hitta typsnitt från. Eh, Fontkit på Adobe är ytterligare ett ställe där du kan hitta typsnitt. Vissa kostar lite och vissa är gratis. Men eh, eh, TypeKit på Adobe sida är ett bra ställe att hitta sådana här saker på. Får heller inte glömma att nämna Fontsquirrel som ni har varit inne på tidigare i kurser och eh, hittat typsnitt på. I vanlig ordning så på font Squirrel så är typsnitt lätt att hitta och de är kategoriserade också. Vissa typsnitt kostar lite pengar och vissa är gratis. Får nästan slå ett litet slag för ytterligare en plats att hitta fonter på. Dafont.com Dafont.com Det är ytterligare ett ställe du kan hitta typsnitt på. Och, eh, tanken med typsnittet är att du ska göra ett typsnitt som talar till användaren på samma sätt som informationen du har på webbsidan talar till användaren så det där var lite ruljans om typsnitt och läsbarhet på en webbsida.